Har vi fint. KONE. Fint med den. Inte så fin ändå men. Traction. Nu är nere. Jag vet. Vi hinner kanske en hiss till och sen tycker vi har faktiskt sett så många hissar. Nu börjar det ta sitt slut här. Det var ju fin. Fokus. Det är ju företag. Snart ska vi gå. De där tycker jag är fina på utsidan. De. That's it.